Hallå allesammans! Epic Affaya här! Och Captain Vita HB19, hur är det? Hur är det? Det är på höjre sida, heter det. Ja, där. Hopp! Okej. Okay. Hopp! Hopp! Ja, du glömde säga det. Välkommen till vår julkalender. Ha, eskialan på det. Vänta, hur du blir av? Jag får inte låta dig på HB19. Vad var HB19? Ja. Ja, det står bara too many people logging in. Retry soon. Sån! Ja, där ja! Så, nej. Så, jag kan väl skriva sig. I efter gårdsdagens väldigt goda äske säga. Ja, det. Åh, den här julebrusen smakte väldigt bra, den ska jag förtala dig. Du har inte druckit julebrusen. Jag vet det! Du får inte se det då! Det har inte varit jag mot då. Spoiler. Fan. Väl va? Så idag är det Hero Brian. Vad du syns om det? Nej, det ska nog... Alltså, Hero Brian är inte akkurat så väldigt populära egentligen. Det har... ja, jag vill nog säga att det är morsomt då, men... ja, jag vet inte vad du tänker. Jag syns att Hero Brian är megakul. Syns du den? Ja. Kanske vi får se den. Hopp! Hopp, hur är han? Är du snart uppe, du? Ja. Såpass. Har nedtalningen stoppat på 30? Oj. Yay! Jag har grejt den här för, känner du. Är den mest episka hardcore, parkour, guldmedaljefilm så finns det. Ja, du har hållit på en sån här matta någon. Oj. Okej, jag kan se Herobrine. Det är... Bob. Bob! Skyll på Bob! Run from Bob! Jag syns att det är spajka ut hela tiden nu. What? Ja, jag kan inte gå en centimeter för jag blir tråkigt tillbaka. Men då måste du hålla in i shift. Sån jag gjorde, och då fick jag det. Hvor du är då? Ah, det är Bob! Ah, Bob är när. Au! Nej, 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 nej! Nej! Åh, nej, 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 nej! Nej! Åh, Bob! Bob! Bob, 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 din slamming! Haha! Hallå, Svaj? Ja? Ja, ja, bra. Tog du han? Bob det. Okej, nu är folk skyld på han Bob här i chatten. Ja, vet du vad? Ja, men alltså, kan du bara skriva lika grejt på grund av du inte har kamera? Nej, jag är sur. Är du sur? Ja. Kommer du om. Ja, hur det går, skulle jag nästan se. Sorry, I don't speak your crazy language. jag snackar inte det crazy language av våra. Men, hur är han? Jag har pratat av Shard. Shard. Jag är på väg, Mito. Jag är på väg. Jag hävnar dig. Okej, okay, gör det. Det ser ut som Herobrine när den har rätt med i alla fall. Så... Okej, okay, jag har dem. Åh, bak dock jag! Löp, Eva, löp! Jag får den igen. Oja, dit är det en skatt. Andele! Löp, löp! Han är bak det. If. Åh, yes då! Köper bra. Yes! Nej! Nej! Bob! Ja, men det där är bra. Det där är bra. Vet du hvorfor? For nå vinner disse på laget våre, skjønner du? Gjør den, ja. Nei, vi vil se at Bob blir tatt. Ja, vi har lyst til å se at han Bob blir tatt. Oi! Bob får skylda. I just want to play the game! take it
easy, Bob. I still like you. vi må være litt snill mann da, altså stakkaren, han vet jo ikke. Uffa, okay, han ble i hvert fall glad da. Ja, hate is gonna hate, and potato is gonna potate. Hæ? Hva med potete? Ja, jeg... Hva har du gjort med potete? Ja, jeg vet ikke. Skal vi se hvor... Ja, ah, det ser ut som... Ja, nå kommer... Der er han! Kom igjen! Ta han, Bob! Jeg bare tuller med han, Bob. Jeg er fortsatt litt sur på han at han drepte meg. Oi! Må han virkelig ta klare det nå? Det tre mot... Oi! Det er sånn Herobrine ser ut, altså. Det er sånn han ser ut. Visste ikke du det? Jo... Ja! Enda en... I report you, Bob. En gang til. Smiley og inn. Sånn, kommer du inn på serveren? Ja, 19, ja. Hopp. Ja. Nå skal jeg igjen vise det parkour mestens kunstet. Yes. Bare vent og se når du får det til, vet du, på første forsøk. Ja, ah, glem det. Ja, du gikk i vannet veldig fort. Å nei, Bob! Ja, Bob er her. Altså, kan hende faktisk, han er... Han kan faktisk bli Herobrine igjen, og jeg tror faktisk han blir det. Jeg kan godt, Anna. Ja, på grunn av det er et skilt. Det er sant, hvis man kjøper noen sånne passgreier, og du trykker på skiltet, da blir vi Herobrine. Er dette kalender? Vent da, si ja. Hei til julekalenderen. Glemte vi, gjorde vi det i sted? Ja, vi gjorde det på esken igjen. Gjorde ikke vi det? Jo. Åh, jeg glemmer alltid å trykke skift. Det er der du feiler, du glemmer taktikken, skjønner du? Hæ? Glemmer hva? Jeg hopper bare ned til det på grunn av jeg hadde lyst til å se det feilet. Jeg bare står her og følger med på det feilet. Jeg greide det, så. Hopp. Hei! Dette er noe jeg ikke... morsomt å skrive. Åh, se på meg nå da! Se okay. Her! Hopp! Bøh! Nei! Åh, kom hit! Din lille... kom an! Åh, nesten. Jeg rørte ikke det engang. Vet du hva du skremte med? Du bare brrrr, og jeg bare 360 parkour! Skal vi se... Men hvorfor... jeg synes at nedtalingen er veldig rå... Ok. Åja, det er en Arnie nå. Det er i hvert fall ikke en Bob. Jeg vet ikke hvorfor, men... Jeg begynner å tenke på en Arnie Pie fra The Simpsons nå. Vet du hva som burde... Look! In the sky! It's Arnie Pie with his new traffic helicopter! Han er i The Simpsons, og så er han alltid han som sitter i helikopteret. Har jeg Herobrine rett bak meg? Har du? Good. Ja, jeg føler nesten sånn at han er bak meg. Det gjør alle. Så hvor du ble da? Feel the power of the Herobrine. Jeg er i nærheten av Charlton, tror jeg. Åh, vent litt, jeg har den ennå. Hjelp meg! Oh my god! Even, ikke gå fra meg! Hjelp meg! Nei, du er på egen hånd! Du vil bare lukke han her og brake med. Å gud, kamera er jo bare helt... Nei, jeg vil ikke. Han her og brake med. Løp! Jeg jobber med saken. Ja. Husk å hoppe. Og så kano. Der ja. Good. Yay! 1-0! Eller ja, 1-3. Nå. Ha det, Svein. Jeg døde. Jeg er feil. Er du død allerede? Ja. Åja, det sto ikke at du døde. Altså, klarte jeg å skrive dette en gang. Det sto faktisk ikke du døde.
Nej, vet du, men jag hoppar ut från broa utan jag hoppar utan att tänka mer på det. Oh my god, det är två personer igen. Jag borde bara sagt, okay. Bob, what? What does the Bob say? No, Bob! Kan döda Bob också? Ja. Okej, det är bara tre stick igen. Ja, det ser faktiskt sånt ut. Är du i liv då? Everybody not coming. Everybody not coming. Oh. What? Nej! Epic! Nej! Kunna skära en hero, Brian. Det handlar om skaran oss. Kan gott handla det egentligen. Man blir ju starkare för varje gång du... Man blir svakare för varje gång. Blir svakare? Jag tror de blir liksom mer aggressiva då. Okej, vi bara fälla en hero, Brian. Det är bara två stycken igen. Ja, kan han ta först, mot dem. Där är han. Oj, jag heter Mule för att han kunde blära av. Vet inte. Nej! Ja, det är en igen. Herobrine, kom igen då. Ge någon en chans. Ja då, vi ger han en... Nej, slå han! Kolla det! Slå han! No! Nej! Okej, okay, och så GG. GG. Ja, det var... Kan det bli nästa gång då? Jag vet faktiskt inte. Jag vet, det är hide and seek. Jag är väldigt glad hide and seek. Ska vi gå tillbaka och hålla reda hide and seek? Jag ser det, hide and seek. Okay. Hide and seek. Alltså, hide and seek är något av det morsomaste egentligen jag håller på med på grund av. Det är lite annorledes. Okej, okay. Ja, men då snackas vi då. Nej, jag hoppas att ni likte det här nu. Om ni gjorde, lik videon, abonnera på kanalen. Och så snackas vi till nästa gång. Till då, epic! Ah! Fire! Och Captain Devita! Over och ut. Ta-da! Jag menar, ha-da! Det är bra! Hej hej, nej men jag har det. Hihi.